upplaga av Olympiatravet. 1,5 miljon väntar vinnaren. Blicken har riktats i första hand mot Propulsion. Näst längst till vänster i det främre ledet bakom startbilen tvingas strax start. De är iväg, mitt i banan nummer 5, Cyber Lane, in i väldigt finst nummer 3, Handsome Red. De här borde göra upp mot täten, kan också få 10 miljoner skol. Cyber Lane blixtrar till täten samtidigt som Propulsion backas ner till sista position i klubben. Ja, det fick han göra. Nu behöver vi tydlig spår och det var, fanns inte att han skulle köra fram en gång utan han fick ta det till lugnt och backa ner och det är ju mitt fram nu. Men sist i klungan och Johan Ottersson är mycket, mycket nyfiken på vad som händer på Propulsion. Propulsion som alltså finns som femte och sista häst i andra spåren redan nu tar han sats ut i tredje spår. Propulsion på gång. Cyberlane passerar 500 meter efter kilometertiden 1.09,6. Här kommer Propulsion fram till positionen snett ytter om Cyberlane. Ja, Cyberlane, det känns inte som han behövde ta i överhuvudtaget för att komma till ledningen. Han joggade dit och Johan Ottersson slängde långa blickar, men nu får han värsta konkurrenten utvärdigt. Och lite svar också från Björn Bok och 6, Massa Hassel. Ja, de är med och tävlar och nu täpper de till den bakifrån så de faller på nu. Nu blir han hängande i tredje spår nummer 7 på punchen. Det här luktar trafikproblem. Ja, det gör det. Och de andra som jag sa, de är med och tävlar. De tänker inte ge bort någonting. Det här blir ju tredje spår under större delen av loppet. Cyberlane passerar 1000 meter efter kilometertiden 11. Först nu kommer Propulsion ner i andra spår utvändigt om Cyberlane. Vad innebär detta? Ja, det är klart att han har fått lägga lite extra kraft här nu under loppet för att ta sig dit. Men han är ändå så pass bra att han kommer kanske att klara av det i alla fall. Ju mindre än 900 meter till mål, Cyberlane leder utvändigt 7 Propulsion. Bakom tätumon 3, Handsome Red 2 i andra spår nummer 6, Muscle Hassel. Lägger ner som 3 på innen 1, Bahia Keno 3 i andra spår nummer 4, Cockstyle. Där bakom 2, Kunche från Rö som är på gång i tredje spår, liksom 9, Atupen. Ledande 5, Cyberlane passerar 1500 meter efter 1.10,8. Ja, det är vansinnigt tempo nu. Propulsion är där framme och känner på Cyberlane och vill inte ge bort loppet på något sätt eller göra det till en riktig speeduppgörelse utan han vill verkligen ha kontroll på det här. Propulsion som har 2-0 inbördes möten gentemot Cyberlane. 2 kortspröv och Frambille får lika att stämma. De är sida vid sida, nu kommer de slutkurvan. 5 Cyberlane, pressad av 7 Propulsion. Där bakom finns 6 Muscle Hassel. Sida vid sida, utgången av slutkurvan. Först in på upploppet kommer 5 Cyberlane. Utvändigt finns 7 Propulsion. In på upploppet och kopplarna grepp nummer 7 Propulsion. Vad kan 3 Handsome Red på open stretch? Invändigt också nummer 1 Bahia Keno. Men det är Propulsion som har tagit emot segern. Propulsion gör det, han vinner! Ja, han är bara bäst Propulsion. Vilket lopp han gör alltså. Det blir inte alldeles enkelt och kanske inte riktigt som han hade tänkt sig göra Kihlström, men vilket lopp han gör och vilken avslutning också av nummer 1 Bahia Keno som fullkomligt flög fram där på innerspår. Och en stor, stor triumf för tränaren Daniel Redén, mannen bakom Propulsion. Ja, nu ska vi få se på Daniel hoppa över staketet här. Han fixar det. Ja, jag har skrikit och jag har svurit och jag har... Det blev inget bra där. Loppet alltså, han är ju grymt stark. Du menar att det blev tufft såklart? Ja, det blev jättetufft och det kunde det bli från spår 7 och hamnade långt bak och sådär. Men nu vet jag inte hur det såg ut på upploppen, men jag hörde Propulsion så jag antar att han var först. Ja, det är därför jag är här. Vilken kämpa alltså. Ja. Men vilken otrolig häst det är. Ja, det finns så många växlar i den här hästen så att... Man kan inte tro att han är 8 år och har tävlat i liten nu i varenda tuffaste lopp som finns i så många år och still going strong. Alltså, Cyberlane i ledningen om man hamnar så långt bak och så tredje spår så länge och ändå tugga ner. Fantastiskt. Du verkar väldigt lugn. Vad händer inombords? Jag applåderade, jag jobbade för fullt och jag skrek och jag var arg och jag... samma allting. Det blir så, man är tävlingsmänniska. Men jag är otroligt lättad över hästen nu. Alltså, det finns liksom inget mer ord att säga om honom. Hur mycket tacksamhet känner du att ha Propulsion i ditt stall? Ja, men alltså, jag har tacksamhet till alla mina hästar oavsett om de har 10 000 på kontot eller inte. De ger mig fantastiskt mycket och Delicious är direkt. Det är bara en sån sak. Idag fick vi reda på det och då blir jag fantastiskt glad. Och det är därför jag håller på med de underbara djur. Ja, vilken dag. Det är så bra. Alltså, det är otroligt. Jag är otroligt nöjd. Jag förstår det. Propulsion, alltså ingenting biter på honom. Nej, det är nog den tuffaste jag kommer att komma i kontakt med i mitt liv. För att inte tala om Delicious avkomma. Ja, men han
Den kommer inte ha Propulsion som pappa, men det kommer bli tufft ändå. Kram om proppen. Och han nu tog vägen. Det är han värd. Grattis! Tack! Samslöst och segt. Alltså, det går inte att få en sämre resa på den här nivån. Alltså, allt blev ju fel. Han blev hängande där ute i tredje spår. Björn Goop, av någon anledning, gav honom en extra kurva där ute i tredje spår. Där borde det liksom ha varit... Där borde det varit finito. Du har en teori om varför. Björn Goop svarade ut. Han var ju lite också att du får inte otur på vägen när du är i de största loppen. Men det här var ju worst case scenario liksom. Och vann ändå. Man kanske är det på Propulsion. Han är liksom force majeure. Ja, det är den som går utanför allting annat. Det känns ju så. Det har hänt förr där. Känner ni igen där? Att det går helt åt helvete för Propulsion. Segerkusken, Örjan Kilsson. Hur mår du, Örjan? Ja, man blir tagen faktiskt. Och han är helt enkelt enorm. Vad säger du om den här hästen? Ja, som man säger, det mesta har sagt, men han får ju ett sånt lopp idag att det ska ju inte gå in ett sånt här lopp den vägen han fick vandra idag, så att säga, men ja, han är unik. Ja, du säger helt tagen. Ja, som sagt, det är häftigt. Det är fint. Är det den bästa häst som du har kört, tror du? Nej, jag vill inte jämföra. Jag har ju kört några fantastiska hästar för också, några stycken, så jag vill inte jämföra dem, men han är i alla fall tillhör en av de allra bästa. Tack så mycket.